Hej hej och välkomna till min kanal här på YouTube. Sitter här med Tony idag och spelar Goat Sea. Ny DLC till Goat Simulator som är en parodi. Parodi på survival-spel. Allt för ofta nu så släpps survival-spel med zombies där man craftar, man ska behöva äta och dricka och hålla på. Så att nu har de gjort ett eget spel av det. Och det går upp att man ska infektera människor, antar jag. För att jag kan trycka på ett för att infektera den här killen och då blir han en zombie. Jag är alltså till vänster och Tony är till höger, vad som vet. Och så och han kör med handkontroll och så. 3 av 5 har vi infekterat nu. Nu slickar du mig. Ja. Det blir pinsamt. Oh, en pumpa. Vad sådär pump? Och det är skräckigt. Eller den. Han säger inte brains, han säger goat, den zombie. Goat. Nu ska vi se, jag vill infektera något. Den här, han. Ha? Kom här, citizen. You're one of us now! Så vi är alltså en zombiget som... Ja, typ, eller ja, ja. Här ska vi inte gå in. Inte? Nej, Purg Town. Då kommer man till en annan bana. Det slutar dåligt alltså. Ja, så vi kan hålla oss runt den här staden. Oh. Hello, citizens. Smell me. Så där, då har vi completed. Starta zombie outbreak. Oh. Damn. Oh. Det är bra att vi ser dubbelt nu. Mm. Ska vi... Åh nej, det sprängs! Zombies! Nej, men det här är bra. Det funkar. Det är awkward. Hold ingenting to skip. Okej. Okay. En elefant? Say what? What? Ska jag skippa eller? Jag vet inte om man kan skippa. Ja, du kan skippa med Y. Ja, ja. Kör hårt. Men. Få hålla in. Så. Yeah. Gigri. Okej, vi var i en bur typ. First day of the outbreak. Shit, nu ska vi överleva. Nu har vi mätare där nere. Pizza och get. Okej, okay, pizza låter ju som en viktig grej. Ja, oj, jag hoppar in i en bil. Varför kände du där? I save you! Hur får vi ut dem här då? Nej, inte så. Stå inte för nära. Akta er från den här pizzan. Åh, han hoppade ut genom buren! Åh, här är en överlevare. Men, här är de som har gjort spelet. Deras kontor här. Coffee Stain. Där är jag! Vapen! Den tar vi. Var det inte E för att slicka och ta upp den? Ja, det är jag som... Jag kan inte riktigt på efter, vad slow motion. Ah. I see. Är du inne i huset, eller? Japp. Nej, ah, jag fixar det. Jag kirrar det åt dem. Jag letar efter en pizza. Jag stångar en kille här inne i väggen. Det är spåra. Ja, precis. Nu måste vi hitta mat här. Ja, det är spåra. Det är spåra. Hjälp! Vad hittar du lunch? Den var go. Vi kan inte gå i trappor tror jag. Vi ska mysa lite här med stolen. Vad? Jag tar upp en stol här. Ja, vänta, här ligger en grej. Jaha. Ja, det är sån där, vi ska crafta med den nu. Ja, ja, jag håller. Ja. Ah! Sorry. Kan man gå in här? Nej. Här! Ett rum, ish. Ja. Let's... här är en grej till. Jag slår sönder lite grejer här, det blir jättebra. Här inne är en sak till tror jag. En fläkt! Bra, nu kan vi bygga vapen, vi måste bara hitta... Ja, jag hoppar ut här. Oj, ja. Shit. Så. Ja, tydligen. Gör det inte. Men kom då! Här inne är crafting station. Kom då! Här ska man lägga grejer som man ska crafta ihop. Så tar vi en sån också. Ja, vi är hungriga. Oj, här ser man vad man behöver. En fläkt och en tröja. Det ser ut som en tröja. Aj, ja, vi måste äta, fort pizza. Åh, vi är jättehungriga! Svälter. Vad är det mat? Här, nej. Vad är det? En lykta, jaha, jag trodde det var något viktigt. Nej, vi måste ha mat! Ja, du tog det ut. Jag hittade en köpcentrum! Ja, gött, det här kan jag spåra. Här finns det mat. Aj. Jag lovar, det finns mat i köpcentret. Måste finnas. Vad är ett zombiespel utan köpcentrum? Kafeteria! Liksom? Det aj, det var dumt. Jag kommer till kafeterian. Nä. Dö era zombiesvin! Okej, det fanns inte något. Vänta, tårta ser gott ut. Det är en zombie som håller någon rådjur eller någonting. Eller en hund eller något. Det var det man gjorde för att äta. Det var till att slicka eller? Ja, precis. Det var inte mat.
Toapapper var inte heller mat. Mm. Supermarket. Nej. Du har inte så mycket liv nu, Tane. Du har... Inte jag heller. Nej, jag är lite panik nu. Ja, jag med. Blomma kan man inte äta. Ost. Ost? Nej, vad är din cake var det? Jag är en kille som dansar. Aj, jag svälter. Men ingen mat än så länge, va? Öl. Hör du? Öl var inte... Oj, jävlar! Ja, vad hände? Completed boom. Vi åker upp i level kanske. Nej. Jag råkade spränga och sånt. För jag fick mer, vi fick mer mat i mätan. Så då kan vi leta mat igen. Oh. Här hänger en fisk, det är säkert mat. Vi kan åka. Brum, brum, brum. Hur stångar man nu igen? Ja, så. Ja, men någon trigger där. There's no party like a goat party. There's no party like a goat party. Åh, skönt! Där ja! Ska ni få era svin! Coffee trap. Bra. Det tillför ju lite mer det här att man ska överleva, men samtidigt så är det fortfarande ett gammalt Goat Simulator-spel där man bara stångar folk. Vilket i och för sig fortfarande funkar, det är ganska roligt. Bomb. Sen kan man infektera dem lite mer om man vill. Jag vill fortfarande hitta en sån tröja. Jag tar med toarullen till craftingstationen. Bäst att göra så. Jag kan ta med tårten. Ja, vi kan ta alla grejer som lyser så får vi se vad vi kan göra coolt med dem. Nej, men... Här jag pajar. Min get gick sönder. Din get gick sönder? Okej, toapapper och tröja blir någonting. Nej. Vad händer? Ish. Jag vet faktiskt inte. Jag vet fortfarande inte hur jag sätter på mig. Okej, den ramlar jag med. Nej. Just det, vi svälter fortfarande. Ja, precis. Hello. Planka. Och skate. Vad är det där egentligen? Vilken utav dem? Den där såggrejen där uppe. Ja, det är en såggrej. Vi måste äta. Ja, men typ bara passat. Ja, precis. Men. Gotta find some food! Oj, shit! Nu är det dag tre. Sir, please, don't get infected. Sorry. I accidentally. Nej. Eating time, eating. Är det här mat när det var gitarr? Åh. Vad hittar man nom? Jag vet inte. Nom, traktor. Åh, vänta. Supply drop. Jag drar med den här. Supply drop! Ja. Nice! Jag kommer. Mat. Jag har då åkt upp sen. Är du inne på gården? Nej, du får nog hitta en egen nu. Jag har allt. Damn it! Jag kommer med en sak. En tratt! Yay! Det där kan du lägga där på, så... Det är planen. Ja, så kan du få någon skjutgrej som vanligt. Jag springer iväg här till... Whiplash. Whip it. Det är Whip it, ja. Ja, just det. Va? Och... Där... Kom då! Start. Införbenade. Ladder goat. Kom här. Åh, det är sån här på TV5. Sån där Whiplash man springer på hinderbana. Nej, det duger. Ja, var det? Där. Oj, jag dog. Wait until another player revives you. Oj, vad? Så, nu är jag ganska död här. Var är du? Spring... Zombiet! What? Jag har varit in där till vänster, tror jag. Nej, mål var det. Vad har du bakom dig då? Här är det mål. Ja, och ditåt då. Och sen till höger, tror jag var. Se om jag överlever så långt. Där, Whiplash. Ja, där. Ja, ah, precis. Men ifall du har... Ifall du har maten. Men fan, går det bra? Vad händer? Nej! Det är vi! We're on the same team! We're zombie goats, man! Han har en papperspåse på huvudet! Vilken Hans! Oh. Wow! Slow motion! Cool kill! Du dog, eller? Ja, det gick sådär. Attas bananers! Jaha, ja. Ska vi prova en till, eller? Ja, okay. Respawn. Let's do this. Det är lite kort. Ja, det var väldigt speciellt. Det var fortfarande väldigt rörigt där, precis som vanliga Goat Simulator. Men nu finns det i alla fall lite mål med att man ska hitta saker och så. Överleva och kräkas. Ja, exakt. Ja, vi vet. Ja. Loading. Loading. Nu kan du skippa. Det är bara jag som kan skippa. Ja, jag hade ingen knapp att skippa med. Det var jättedåligt. Hallå!
I'll save you. Och de här kunde man inte öppna. Jo, det tror jag. Och jag fastnade med huvudet i dem. Det kunde man. Ja, man kunde spassa ut. Ja. Så jag säger att vi springer för liv. Vi springer någonstans. Ja, vi springer någonstans. Ja. Vi spränger den här bilen till exempel. Åh, jävlar. Okej. Man ska kunna walljump upp på... väggar också! What? Om man springer fram till dem med springknappen och sen springer de fram på väggen bara. Kom igen! Det gick sådär. Jag drar direkt till mål. Ja. Eller ska jag... Nej, jag går hit då, till vänster. Det är typ ett cirkustält här. Supply drop. Behöver kyckling, det var gott. Det är gott. Kyckling. Yeah. Hallå du där. Aha, ja du infekterade den där. Japp. Rejected toys, lottery stand. Oh, elephant. Det här fanns ju chips ju. The animals are loose. Wow, så det här är en zombie elefant. Vad? Wait, he's a friend. Just a zombie struts. Zombie struts också. Vänta, är det du eller? Ja. Jag springer här under elefanten så. Yeah. Nej men det kommer en zombies jäkul. Kan vi få ut den elefanten? Kan man säkert. Vi kan stånga han. Så jävla dålig ragdoll alltså. Ja vänta, man kan Oj oh, shit. Oh shit. Oh, en pingvin. Infected. Wow, no. No. Nej, nu dog jag. Var dog du i buren? Jag är inte van med Ghost Simulator att man ska kunna ha ett liv i det. Dog du i buren eller? Nej, jag dog vid en kanon. Okej, okay, en kanon. Där är kanonen, där är mitt hjärta. How do I revive you? I. I? Hold I to revive. Okej, okay, då får se hur det går. Jag blir revived! Ha! Nej, ha! Gick det? Nej. Wait until another player revives you. Jag råkade. Jag hade råkat släppa. Jag ville typ in i kanonen här tänkte jag. Ja, men det går. Aj. Ska jag avfyra den eller? Wow! Wee! Och den hemliga ö här borta! Nytt universum. Ett helt nytt universum! Är det här... Ni... Ni hänger... Getmännen hänger här. Aj. Du missar ön! Missade jag? Jaha. Men här vill vi infektera såklart. Jaha. Andas lite på dem. Bäää! I are doing that. Du håller på att hoppa omkring där. Oh shit, jag brinner. Jag kommer dö. Oh jäklar, man kan ju köra macka på vattnet. Ja, precis. Man kan hoppa lite på... Oj, jag dog. Du gjorde också, okej. Okay. Okay. Tack så mycket för att ni har kollat. Det var spännande. Tack så hemskt mycket. Jättebra. Alltså, jättebra. Vill ni kolla Goat Simulator, eller vad säger jag, Goat Simulator och Goat Z som det här heter, så finns det på Steam. Och ni får jättegärna tumma upp och kommentera och gå in på den här killens kanal. Jag heter något. Fat Tony. Och hans video ligger i beskrivningen. That's it. Ja. Prenumerera jättegärna så ses vi imorgon. Ha det gött. Hej då! Bye.